Peppe, match mot Malmö ikväll. Precis avklarat matchvärmning i Malmö Arena. Hur är känslan inför kvällens utmaning? Ja, men den är bra tycker jag. Det känns som att vi har en positiv känsla här senaste tiden och fått ihop lite struktur i spelet. Och så gäller bara att vila här under dagen och ladda tankarna så ska vi vara redo här ikväll. Du pratar om strukturen i spelet. Vad är det i den strukturen som vi har fått att funka sista tiden? Det känns som att vi är lite mer samlade och alla spelar mer tillsammans än att vi är utspridda och gör saker en och en. Så fortsätta som ett kollektiv och spela tillsammans så gör vi bra saker där ute. Tagit poäng i 5 av de 7 senaste matcherna. Det känns som att formkurvan är på väg uppåt. Vad måste vi göra för att bibehålla det? Framförallt vara noggranna i det som vi gör och följa den strukturen som vi har satt upp och inte hitta på egna saker utan fortsätta att göra de sakerna och sen när vi kommer till anfallszonen vara kreativa och vara heta på de lägena som vi får där. Mötte Malmö så sent som för 5 dagar sedan, då vann vi med 6-3. Vi får anta att de är ganska så revanschsugna. Vad ska vi göra för att möta upp det? Även som jag varit inne på, fortsätta att bibehålla det spelet som vi har. Men sen så är det klart som att det gäller att vara mentalt redo när matchen börjar och verkligen vara med i alla kampsituationer och sånt där kommer ju vara viktiga ikväll. Så det gäller att vara redo från start. Ditt mål mot Malmö där i lördags, boxplaymålet. Ett av 5 nominerade till veckans mål i SHL den här veckan. Får vi se ett liknande ikväll? Ja, ska jag göra mitt allra bästa.